Ja, för er som har missat det så har vi börjat ta in Ozone här i butiken. Vi har ju sålt flera stycken Ozone Flux-vingen. Den är en jäkligt balanserad, stabil vinge. Så ska du ha en ny vinge så kolla in Ozone Flux. Men här står jag med deras bräda. Och de Ozone är kända för att göra bra grejer. Kvalitet och jag kan inte säga annat att man plockar fram en sån här bräda första man gör. Ozone Rise. Den här brädan, ja, den är ju gjord på de finaste recepten helt enkelt. Karbon, såklart. Den är lätt. Den är styv och den är gjord i en sån 50K foam. Det innebär, tappar du någonting och får hår på den helt enkelt så suger inte den foamen åt sig vatten så din session är inte förstörd helt enkelt. Den här brädan, den kommer i storlekar från, nu lägger väl det här, så från 40 liter och uppåt 40-50, 62-75, 90. Och den är lite så här compact shape som många är och det är väldigt nice för det blir en mindre bräda, blir mer agil helt enkelt. Den här brädan, vad jag gillar med den här, det var att den har inte den här helt platta här under, utan den har lite dubbelkonkav. Så den har, när det är väldigt stökigt i vattnet så har den fäste, och det jag tycker jag är lättare att starta. Såklart har den nosen här som går uppåt om du får ner den. Touchdown så kommer den upp snabbt. Sen är den platt här runt hela maskfoten och det gör ju att den startar enklare. Och det här, förstärkningen runt här, den är förstärkt om det syns. Den är ju förstärkt hela här och det gör ju att maskfoten, att den sitter ju riktigt ihop med brädan. Så du kommer ju känna vingen på ett helt annorlunda sätt där de har liksom gjort den här jätteförstärkningen som sitter ihop med hela maskfoten där helt enkelt. Och jag mer gillar det här, sådana små grejer som gör det. Den här bulan här gör att du får mycket, mycket bättre grepp över tårna helt enkelt. Så du kan ju liksom knipa åt den med tårna så du bättre balanserar helt enkelt. Och samma här, de har lagt en sån här däckpad här. När du klättrar upp så är det mjukare för dina knän. För det här, det käkar upp knäna totalt. Så det här, att de har lagt en sån här annan Eva däckpad där är ju helt underbart helt enkelt för dina knän. Ja, kolla in den här Ozone Rise. Det här är en helt fantastisk bräda. Ligger uppe på sidan helt enkelt. Så ja, Ozone Rise. Thank you.